Hyvä iltaa, good afternoon, damer och herrar. Ni är hjärtligt välkomna till Interakordions torsdagskvällens koncert i Jakobstad, Schumann Hall. Det är nu den andra gången att Interakordion gör den hela dagen i Jakobstad. Och det är så att klockan 11 var lunchmusik idag här i Campus Allegro. Mia Lindnäs elever spelade musik. Och nu är den här koncert. Och efter den kvällens jazz koncert i Pukko Liiri med Emma Numminen och Petro Hietanen. Men nu ni kan lyssna på unga finländska akkordeonorkestrar. Och det medlemmarna i den här orkestern är den bästa spelaren, nya spelaren i Finland. De har samlats från olika musikinstitutet, konservatorium, Sibelius Akademin och så vidare. Den här orkestern har vunnits i Kroatien Pula-tävlingen 2011 och det här orkestern spelar klassisk musik nu i er. Och man kan säga att första gången i Finland operasingaren mezzosoprano Annika Müller sjunga med den här orkestern, så är det historiskt element i den här kvällen. I den här koncerten är två delar och paus, ni kan dricka kaffe och så vidare. Och ni kan se alla spelare här, det är inte så att de är så arga att de kan inte vara tillsammans. Det första stycket är som en efter det, de kommer tillsammans. Så, nu till koncert och dirigent är från Wilman Strand och han heter Janne Valkejoki. Välkommen.
Thank you.